Slime. Är det mat? Ja, det är mat. Kom nu. Kommer. Lite gömma. Kom, kom. Ställ dig här. Ställ dig här. Hej, älskling. Hej. Dukar du så länge ska jag bara gå på toaletten? Liam. Hallå. Hej. Wow, vad roligt. Fan vad sjukt. Vad roligt att se dig. Har du vuxit längre än mig? Fan vad sjukt. Det är väldigt rörande att se hur Liam reagerade. Shit, han saknar en mormor, en morfar, en farfar som han inte har. Jag märkte det. Överraskad. Ja. Alltså fan. Jag har inte sett han på typ 5 år. Så att, det är lite kul nu. För nu är jag längre än vad han är. När jag träffade han så var jag knappt i hans knä. Liksom. Och du tränar jag har, ja? Hon kommer till Thailand och tränar Muay Thai. Han är ju en karaktär. 70 bast och är tyngdlyftare och vann VM. Och han, hur många barn som helst, kommer knappt ihåg vad de heter. Så att, ja, absolut. Han är en rolig karaktär. Ska han sova här eller vad? Han sover en vecka. Va? Ja. Fan, kul. Skål och välkommen till Sverige. Verkligen. Tack.